Say vem är terrorist? Vem är terrorist? Säg Carl Bildt är terrorist. Carl Bildt är terrorist. Carl Bildt är terrorist. Carl Bildt är terrorist. Utrikespolitik i det globala samhället. I en världsordning där globalt gemensamma strävanden ser ut som det enda sättet att gripa sig an med de enorma utmaningar som världen och planeten jorden står inför. Jag skulle börja med Carl Bildt. Ett år för varje sår och blodtår som Carl spilt när han stal vilt. Då han var nere i Sudan och plundrade sönder byen som självaste Gengis Khan. Kom igen! Carl Bildt avgå, Carl Bildt. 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 Carl Bildt, sluta stödja Assad-regimen!